Programmet presenteras av Trygg Hansa. Hosta! Om ditt barn som är över ett år sätter i halsen och kan hosta, så ska du uppmuntra barnet att fortsätta hosta. Coacha dem och peppa. Håll inte på att greja för mycket. För det är det mest effektiva att få ut det här föremålet. Det är den egna hoststöten. Hosta! Men om de inte kan hosta och det blir helt tyst, då måste vi agera. För då är det totalt luftvägsstopp. Då kan man inte hosta eller skrika eller ropa på hjälp. Det första du ska göra är ryggslag. Och då böjer du barnet framåt över din hand eller över ditt knä. Bara barnet är framåt. Och så dunkar du 5 gånger mellan skulderbladen. 5 ryggslag. Om föremålet inte har kommit upp efter 5 ryggslag ska du göra 5 buktryck. Och det är det vi kallade för Heimlich förut. Då knyter du ena näven och sätter den strax ovanför naven i den mjuka magen. Andra handen runt och så ska barnet hänga över dina armar. Och sen trycker du inåt och uppåt 5 gånger. Om föremålet fortfarande inte har kommit upp, vilket det antagligen har, det här är jätteeffektivt, men då behöver jag titta i munnen. Ser det tar jag bort det. Om jag inte ser föremålet så går jag inte ner och gräver blint i svalget, utan då får jag göra alltihopa en gång till. 5 ryggslag, 5 buktryck, titta i munnen. Kom ihåg att det här är supereffektivt. Bara du vågar agera och vågar ta i så går det säkert jättebra. Det värsta scenariot är att föremålet inte kommer upp och då får vi göra det här om och om igen. Och det som kommer hända till slut är att barnet blir medvetslöst. Blir barnet medvetslöst ska vi starta hjärt- och lungräddning. Det första du ska göra är att ta reda på om barnet är vaket eller inte. Och då behöver vi klappa barnet på kinden, ruska, ropa barnets namn. Hallå, är du vaken? Hallå! Göra sånt som gör lite ont för att få en reaktion. Får vi ingen reaktion så är barnet medvetslöst. Och då behöver vi snabbt ta reda på om barnet andas eller inte. För att ta reda på om barnet andas så behöver vi först öppna luftvägen. Då lägger vi 2 fingrar på hakan, 1 hand på pannan och så drar vi huvudet bakåt. Då har vi öppnat luftvägen och kan komma ner nära för att titta på bröstkorgen om vi ser att den rör sig. Lyssna med örat om vi hör att det kommer luft. Och känna med kinden om vi känner att det kommer någon luft. Se, lyssna, känn. Om barnet andas nu, men du inte får kontakt, behöver du naturligtvis ringa 112. Och i väntan på ambulans så ska barnet ligga på sidan för att ha fortsatt fri luftväg. Om barnet inte andas nu så behöver vi direkt göra 5 stycken inblåsningar. Och då behöver vi ha en öppen luftväg, så 2 fingrar under hakan, 1 hand på pannan och dra huvudet bakåt. Sen stänger vi näsan ordentligt och gapar stort så att vi täcker hela barnets mun. Och sen blåser vi tills bröstkorgen har höjt sig 5 gånger. 5 långsamma andetag och andas själv emellan. Om barnet fortfarande inte visar några livstecken efter att du har gjort 5 inblåsningar ska du starta hjärt- och lungräddning. Då sätter man 1 hand på bröstbenets nedre del och så trycker man 30 gånger på bröstkorgen. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Tänk på att du ska komma ner 5 cm av bröstkorgen, betydligt mycket mer än vad man tror, så våga ta i. När du har tryckt 30 gånger så blåser du 2 inblåsningar. Och sen fortsätter du med 30 och blåser 2. Så 32, 32 utan några som helst avbrott tills ambulansen kommer. Många är rädda för att göra fel eller göra det värre. Men det finns egentligen bara ett enda fel när man pratar om hjärt-lungräddning. Och det är att inte göra någonting alls. Det viktigaste är att öva praktiskt så att du vågar agera när det gäller.